Tja, det är Kulusevski här. Nu kan ni också lira i blågult i fotbollsskolan. Jag önskar er all lycka och jag hoppas att ni har väldigt kul där. Hej! Vilken sommar vi har framför oss med både OS och EM. För alla er som inte kan vara med i de stora turneringarna så arrangerar vi en fotbollsskola i hela landet i Sveriges alla föreningar. Anmäl dig till en fotbollsskola så kan du få möjligheten att utvecklas både på och utanför planen. Och dessutom få en rolig sommar tillsammans med nya och gamla kompisar.